succémannen Claes, kan man kalla det där, kanske 2 års förlängning, hur känns det? Det är jävligt skönt faktiskt. Det är jävligt kul med första kontraktet, så det är lite speciellt. Precis, nu har vi bara juniorkontrakt innan. Ja, precis. Så det är kul. Det tycker jag att det har gått hittills då? Ja, det har gått upp och ner, men jag tycker jag har gjort nästa bra jobb. Jag fick spela en del, så det är kul att få förtroende. Ja, du har ju känts väldigt mogen i spel för att ändå vara så pass orutinerad på den här nivån. Ja, men man lär sig om Storgram, så det är bara kul. Hur är skillnaden mellan junior och senior hockey? Ja, så det är tempot som är en ganska stor skillnad tycker jag, och sen passningen är bättre och... Jag menar, allt går lite fortare. Är det på något sätt enklare eller är det svårare eller vadå? Jag tycker det känns, det är mycket roligare tycker jag. Men svårare, jo lite svårare, men det är det som är kul. Så ut nu framöver, både Kroman och Ragnarsson tillbaka i laget, vad är det för din del? För laget är det ju bara bra, men det är lite sämre för min del, men det är bara kul att de är. Vad har tränarna sagt att du kommer att köra nu framöver? Alltså det är väl träningar med A-laget och sen så matchen i J20. Men det är från vecka till vecka, man vet ju inte vad som händer. Fyra skador och så. Då står du redo? Ja, alltså det vet jag.